Men nu kommer vi till en teori istället för en teoretiker. Tidigare har vi ju pratat om Freud och Erikson och deras teorier. Men nu kommer vi gå in via teorin då. Men också prata lite om teoretikerna inom den här teorin. De som har utvecklat teorin. Så vi kommer börja med att prata om en liten bakgrund då. Vad som ledde fram då till den här anknytningsteorin. Vi kommer prata om Harlow och senare Bowlby och Ainsworth. Som ligger bakom det här som liksom en grund för den här teorin. Sen kommer vi prata om de här utvecklingsstadierna då som anknytningsteorin har. Och det är tidiga stadier. Det är inte de här som går igenom hela livet eller någonting. Utan det är nästan de första 24 månaderna plus lite till då. Som vi kommer gå igenom som utvecklingsstadier eller utvecklingssteg då i den här anknytningsteorin. Det som ger en anknytning eller en otrygg, en trygg eller en otrygg anknytning. Och sen rör vi oss då kring de här anknytningsstilarna. Vad finns det för olika typer av anknytningsstilar? Det finns trygg och otrygg anknytning. Men det finns flera olika typer av otrygg anknytning. Så de kommer vi prata om i anknytningsstilar. Och sen kommer vi till anknytningsstilar. Vad finns det för typer av anknytningsstilar och vad har de för konsekvenser för vår utveckling och vår beteende senare i livet? Och sen rör vi oss då mot Strange Situation som är Ainsworth, Mary Ainsworths kända test för att testa vad man har för typ av anknytning. Så det finns alltså ett test vi kan göra för att testa spädbarn vad de har utvecklat för typ av anknytning, om det är en trygg eller otrygg anknytning. Och sen kommer vi då kolla på applikation. Hur använder man den här teorin idag? Men också kritiken den har fått. Och vi kommer kolla både på människor och djur, för det här är en sån här teori som inte bara är psykodynamisk utan den är också biologisk. Alla typer av däggdjur har någon typ av anknytning till sina föräldrar och föräldrarna till dem då. För vi tar ju hand om våra ungar vid däggdjur. Och vi börjar med teoretikern Harry Harlow. Som ni ser på bilden här uppe med en så kallad rhesusapa. Han studerade nyfikenhet, omvårdnad och basala behov av närhet. Alltså de här behoven vi har av att vara nära andra människor och särskilt då tidigt i livet. Och Harry Harlow använde sig av rhesusapor som modelldjur. Alltså modelldjur för människor. Så man studerade de här aporna då och kollade vad de hade för typ av liksom behov av närhet. Och det gjorde han genom två olika experiment, framförallt som är väldigt kända idag då. Surrogatmorexperimentet och isoleringsexperimentet. Isoleringsexperimentet var helt enkelt då att man stängde in de här rhesusaporna och lät dem vara själva då ett tag. Och se hur påverkade de att vara isolerade och växa upp i isolation. Hur påverkade de? För oss är det främst den här surrogatmorexperimentet då som vi är intresserade av. För surrogatmorexperimentet, det var den som som la grund för anknytningsteorin, där man satte in en så kallad surrogatmor. En surrogatmor alltså skulle låtsas vara en mamma som var gjord av ståltråd och en som var gjord av liksom ett mjukt gosedjur. Vilken väljer de? Och vi kommer till det. Men de här surrogatmorexperimentet och isoleringsexperimentet, det gav liksom ganska grova effekter på de här rhesusaporna. De visade så kallad stereotypi. Alltså stereotypiska beteenden. Vi människor får ju sådana här kallade apati om vi råkar ut för något riktigt, riktigt illa. Så kan man se att man sitter och gör så här. Och liknande beteenden utvecklade rhesusaporna, särskilt av att vara isolerade. De låg och tryck i ett hörn, hade sådana här stereotypiska beteenden. Och det har faktiskt givit upphov då till mycket av så här djurrättigheter och liknande. Sådana här experiment får man inte göra idag som Harry Harlow gjorde. Det ska krävas väldigt mycket för att man ska göra någonting som är liknande det här. Man behöver alltså väldigt goda grunder för att göra det. Det skulle kunna bota någon liksom extrem psykologisk sjukdom eller något liknande.
Och det gav också upphov till den här boken som skrevs senare, The Monkey Wars. Så är ni intresserade av de här etiska aspekterna av forskning, alltså forskningsetik. Och kanske relaterade då till djur, så kan ni läsa den boken då för att få liksom en inblick i det här som skedde då under 1900-talet framförallt då. Men idag är det väldigt svårt att få igenom sådana här experiment, om inte omöjligt. Så vi är mycket försiktiga med sånt här idag. Men vi kan i alla fall ta del av den här forskningen idag då. Den har lagt grund till anknytningsteorin som sagt. Och här ser ni en bild på en som har varit isolerad, och då kan det se ut så att de ligger i ett hörn på det här sättet, ligger och trycker. Och de här aporna blev inte särskilt sociala när de väl släppte in dem hos andra apor. De visste inte hur de skulle bete sig socialt. Så de hade inte fått en anknytning till en förälder när de växte upp. Och då visste de inte riktigt hur de skulle bete sig så socialt, alltså med andra apor. Och hade svårt då att liksom få vänner och liknande. Och det här har man ju då i sin tur applicerat på människor. Och man ser människor som har inte fått tillräcklig kontakt med föräldrarna. Det påverkar dem negativt, vilket vi kommer prata mer om alldeles strax. Så det är ju framförallt det här surrogatmor-experimentet som ni ser en bild på Harry Harlow och en resusapa och en så kallad surrogatmor då. Och anknytningsteorin innebär då att vi som barn eller vi som föräldrar får en anknytning antingen till mamma eller till ungen då, beroende på om vi är barn eller föräldrar. Så det är en anknytning vi gör tidigt i livet till föräldrarna, och föräldrarna i sin tur gör då till barnen. Och det här då påverkar social utveckling, alltså hur, som jag sa tidigare, de här aporna som inte hade en mor i närheten, de utvecklades väldigt negativt och kunde liksom inte hitta andra resusapor som vänner då, och hade svårt att uttrycka sig liksom till dem. Och precis liknande saker då händer ju då med människor när vi har upplevt en tuff barndom, särskilt då den här första anknytningen då till våra föräldrar. Men det påverkar också kognitiv utveckling. Problemlösning blir svårare när vi inte har utvecklat en trygg anknytning till våra föräldrar. Så det har inte bara sociala fördelar att få en anknytning, det har också kognitiva fördelar, alltså hur smarta vi blir kan man säga, kort sagt. Språkutveckling och läsa matematik och vardagsproblem och liknande. Det påverkas också negativt av att få en otrygg anknytning. Och här ser ni på bilden här har vi ju då de här två olika surrogatmödrarna då. Den ena är ju då den här närmsta här är ju ståltrådsmamman. Till höger om den så har vi ju då den här lite mjukare gosedjuret liksom. Den lite mjukare surrogatmån. Och då satte man maten på båda. Alltså man satte den först på ena och sen på den andra för att se vilken de väljer. Och oavsett vilken av de här surrogatmödrarna som hade maten, så valde de här små aporna att spendera mest tid med den mjuka mamman. Alltså den som ni ser till höger. Och här ser ni på den här bilden, ser ni lite tydligare också. Den närmsta här är ju ståltråden. Där sitter maten just nu, precis där under hakan en bit. Och den här apan väljer då, eller den här resusapan, den här ungen väljer då att spendera tiden istället med den mjuka mamman. Då drog han slutsatsen då av surrogatmor-experimentet, alltså Harry Harlow drog slutsatsen då att vara nära modern är viktigare än mat. Alltså den här mjukheten, den här närheten som mamman ger är viktigare än själva maten. För de valde ju att spendera mer tid hos den här mjuka surrogatmor än hos den här ståltrådsmamman då. Och ni som vet vem Abraham Maslow är, han är en av grundarna inom humanistisk psykologi tillsammans med Carl Rogers och Rollo May. Humanistisk psykologi som fokuserar mer på självförverkligande, hur vi förverkligar oss själva och våra drömmar, än till exempel psykodynamiska som fokuserar på den här liksom det omedvetna och barndomen. Och Maslow har den så kallade behovstrappan. Det första vi söker efter då, om ni kollar på bilden här, den här pyramiden eller trappan,
Det första vi behöver i första hand är det fysiologiska behov. Mat, tak över huvudet, inte frysa, inte vara för varm och liknande. Det är nummer ett för oss. Det måste vi ha i första hand. Och när vi har de behoven, då kan vi gå vidare till att känna trygghet. Och när vi känner trygghet, då kan vi känna gemenskap. Så man går upp för den här då, till självkänsla sen och självförverkligande då. Om vi kollar på Harry Harlow istället, så säger ju han det här, att det här med kontakt, comfort, alltså vara nära mamman, var viktigare än maten. Så säger det ju lite emot Maslows behovstrappa. Och Maslows behovstrappa har fått sin kritik genom åren, bland annat på grund av såna här liksom upptäckter att vi söker i första främst närhet och liksom trygghet till föräldrarna till exempel i anknytningsteorin. Och nu kommer vi då till de här olika typer av anknytningsteorier det finns. Det finns flera olika, så när någon pratar om anknytningsteorin så är det inte helt klart vad de menar. Det finns olika liksom, teorier som har lite olika uttryck för olika saker. Alla delar ju den här liksom, Harry Harlows påståenden då, om att vi söker närhet tidigt och att det är viktigt för vår utveckling. Men liksom, hur det påverkar vår utveckling och vad det finns för typer av anknytningsstilar, det skiljer sig mellan olika typer av anknytningsteorier. Och vi ska kolla främst på John Bowlby och Mary Ainsworth, deras anknytningsteori och deras olika typer av anknytningsstilar. Och där finns det tre olika anknytningsstilar. Trygg, ambivalent och undvikande anknytning. Och sen kommer vi också kolla på ytterligare en typ av anknytningsstil som kom senare. Och den kom Mary Main, Jude Cassidy och Ruth Goldwyn kom fram till desorganiserad anknytning som en fjärde anknytningsstil. Och den togs in i Mary Ainsworth och John Bowlbys liksom anknytningsstilar. Mary Ainsworth sa själv att den här desorganiserade anknytningen, att det är någon, den finns också. Men det är främst John Bowlby, Mary Ainsworth med tillägget då av den här desorganiserade anknytningen då som en fjärde anknytningsstil som vi kommer kolla på idag. Men vad är anknytningsteorin för någonting? Vi har ju varit inne på att det ligger ju biologi bakom det här. Vi har mycket biologi kring det här eftersom de har tittat på rhesusapor. Och just vi däggdjur, vi tar ju hand om vår avkomma. Och en anledning till att vi gör det är ju att vi känner för vår avkomma. Vi tycker de är söta och gulliga och vi vill ta hand om dem och krama dem liksom som vi primater gör. Vi vill hålla dem nära oss på det här sättet då. Så det ligger ju en del biologi bakom det. Och vi ska gå igenom lite mer på föräldraskap i biologin också. Och det är också inlärning och behaviorism liksom. Vi tycker barn är gulliga, så det ger oss belöning att vara nära dem. Vi tycker om när de skrattar och såna här grejer. Men när de gråter, då vill vi ju få det att sluta. Det är jobbigt att höra ett barn gråta liksom. Så vi vill bli av med den bestraffningen då liksom. För det är ju en typ av bestraffning liksom. När barnet inte har det bra så ger de oss lite bestraffning då. För att vi ska få slut på eländet liksom. Men det är också psykodynamik, för det är ju de här första åren som formar oss, som vi inte ens kommer ihåg, kommer att påverka oss senare i livet. Och det är ju en väldigt psykodynamisk idé, att sånt vi inte kommer ihåg startar liksom omedvetna processer om oss. Vi vet inte om varför vi beter oss som vi gör, men en del av förklaringen är ju den här tidiga utvecklingen. Om vi utvecklar en trygg anknytning eller inte så kommer det påverka oss senare. Och det är ju ingenting vi kommer ihåg eller någonting, utan det är ju väldigt omedvetet påverkar oss senare i livet. Något grundläggande inom anknytningsteorin är ju föräldraskap, eftersom vi anknyter då till mamma och våra föräldrar. Och det här har vi gemensamt med andra däggdjur, att vi anknyter då till oftast mamma då, som det sker hos däggdjur. Och på bilden här ser ni ju med mig med min katt Tusse, som jag håller nära på det här sättet. Och det är så vi människor gör med våra avkomma. Vi håller dem nära oss, liksom tar hand om dem. Och mamma diar ju liksom på det här sättet och håller bebisen då. Och det gör ju också andra däggdjur.
just diar. Det är ju en sak som särskiljer oss däggdjur från andra djur, att vi diar. Och att vi föder levande ungar då, som vi tar hand om en viss tid då tills de blir vuxna. Och det här skiljer sig hur länge vi tar hand om ungarna. Vi människor tar hand om ungarna väldigt länge då, för de utvecklas ju över en ganska lång tid. När det kommer till möss så är det ju betydligt kortare tid som mamman eller familjen tar hand om ungarna. Så det här varierar, men vi människor tar hand om ungarna väldigt länge. Men vi ska prata lite om föräldraskap inom djurvärlden och när det kommer till däggdjur då. När det kommer till däggdjur så är det 95% av alla däggdjur så är det bara mamman eller honan som tar hand om ungarna. Och i 5% så är det även hannen. Så det finns inga däggdjursarter som vi känner till där bara pappan tar hand om ungarna, alltså hannen. Utan det är mamman eller mamman och pappan som tar hand om ungarna bland oss däggdjur. Och vi ska också kolla på lite reproduktion eller sexuella reproduktionssystem som finns i djurvärlden och särskilt då när det kommer till däggdjur. Det första är monogami. Det här är parbildande djur, alltså som lever i par. De parar sig och sen tar de oftast hand om avkomman ihop. På bilden här ovanför ser ni en svan. Eller två svanar till och med, ett svanpar. En sån här fin bild när de gör ett litet hjärta ihop. Och de tar hand om sin avkomma ihop. Det är många fåglar som är parbildande och tar hand om ungarna ihop. Och just svanar, de lever oftast ihop resten av livet när de väl har bildat ett par. Och den här svanhonan, hon letar efter en hane som ser ut ungefär som en hona. För när det kommer till svanar så är det svårt för oss människor åtminstone att skilja på honor och hannar. Och det är för att de producerar ungefär lika mycket testosteron. Hannarna producerar mer, men inte så mycket mer som när det kommer till andra djur, som till exempel lejon. Där man ser en stor skillnad på hona och hanne, åtminstone den här manen som hannarna oftast har. Men när det kommer till svanar, då vill honan hitta en med låg testosteronproduktion. För det är någonting som liksom... Ju lägre testosteronproduktion de här hannarna har, ju troligare är det att de tar hand om avkomman tillsammans med honan. Så en svanhona vill hitta en hanne med låg testosteronproduktion för att de vill att även att hannen ska ta hand om ungarna. Och när jag pratar om vill och sådär, det är förstås inte någonting de går runt och tänker på, eller att de tänker sig, ja, jag vill att han ska ta hand om ungarna med mig, utan det är ju snarare så liksom evolutionistiskt, man säger vill, så är det ju något evolutionistiskt som har kommit fram här, egenskaper då att båda ska ta hand om ungarna då, och det har varit troligare att de överlever när båda gör det. Och det är som sagt vanligt bland en del fåglar att de är parbildande och lever i monogama par. Och de här kan skilja sig lite om det är kortsiktigt att de parar sig, får ungar och tar hand om ungarna och sen särar de på sig då. Inte lever ihop. Det kan vara långsiktigt över en längre tid. Det kan vara så långsiktigt att den är livslång. Och det kan också vara dynamiskt, alltså så kallade swingers. Att de lever i par men de träffar andra par och kanske har sex på det sättet då. Och som sagt, vad som är vanligt då bland de här... som lever i monogama par, alltså djurarter som lever i monogama par, det är att de ofta är fysiologiskt lika mellan hona och hannar. Och det är då troligare att de tar hand om ungarna ihop om de är fysiologiskt lika då, vilket hänger mycket på testosteronproduktionen. Och vi pratar ju om däggdjur. Svanar är ju inte däggdjur, utan de tillhör ju fåglar. Men här på bilden ser ni schakaler här. De här typer av schakaler lever då i par och tar hand om ungarna ihop. Så det är ett exempel då på däggdjur som tar hand om sina ungar ihop. Polyandri är ett annat typ av sexuellt reproduktionssystem där en hona har tillgång till flera hannar, alltså parar sig med flera hannar. Och då är det vanligare att hannen tar hand om avkomman. Just på den här bilden är vita silkesapor. I fångenskap lever de oftast i monogama par och tar hand om ungarna ihop. Men i det vilda så har honan tillgång till flera hannar. Och kan para sig då med flera hannar.
Och då är en del av gruppen, eller en större del av gruppen, med och hjälper till att uppfostra de här ungarna och tar hand om ungarna under uppväxten. Så det är honan framförallt som gör det, men andra, till exempel hannen som har parat med, hjälper också till under uppväxten. Men polyandrider, oftast hannen i djurvärlden som tar hand om ungarna, men när det kommer till däggdjur så verkar det vara honan, men med hjälp av den större gruppen. När det kommer till polygyny, det är när hannar har tillgång till flera honor, alltså kan para sig med flera honor. Det kallas också turneringsart, och det är för att hannarna är ständigt liksom tävla med varandra för att få vara ledare över flocken eller vad det nu kan vara. Vi har till exempel lejon, där hannen liksom fysiologiskt är annorlunda och har den här manen då, som sagt. Sen har vi då gorillor, där hannarna är mycket större och starkare och har en liksom silverrygg då. Och här letar honorna efter en hanne liksom som är starkare och större och producerar mer testosteron då, som de vill reproducera sig med. Och sen tävlar ju hannarna med varandra hela tiden, så den som är starkast, det är den som får reproducera sig. Och det är ju bra för avkomman att det är den störst, starkaste och smartaste eller vackrast liksom som får reproducera sig. Och det är därför det kallas också turneringsart, för att de är i ständig tävling med varandra då för att nå den här första platsen och få vara ledaren över gruppen och mest troligt att reproducera sig. Och det ger ju också liksom starkast gener då i flocken. Och när det är polygyny, då är det ofta honan som tar hand om ungarna. Och när det kommer till lejon, då är det nästan uteslutande honan som tar hand om ungarna. Även när det kommer till gorillor och vissa typer av knölsälar och liknande, så är det honorna som tar hand om ungarna, vaktar dem och ser till att de mår bra och är responsiva. Så anknytningen där skulle ske mellan hona och unge då. Sen har vi också promiskuösa system där alla ligger med alla. Alla har sex med alla. Och det är relativt slumpartat. Det kan vara så att de har vissa preferenser, men det verkar vara ganska liksom, man diskriminerar inte, med andra ord. Och då är det ofta honan som tar hand om avkomman, eftersom hannen har ju ingen aning om vilka ungar som är sina egna. Så därför är det ju liksom honan som tar hand om ungarna. En annan promiskuös art som är ganska nära oss är bonoboapan, som ni ser på bilden här. Vi är lika mycket släkt med bonoboaporna som vi är med schimpanser. Och bonoboaporna har så kallade promiskuösa system, där alla ligger med alla. Och de ligger med hannar, honor med honor och så vidare. Det är nästan så här man ligger lite med sina släktingar. Det som man inte gör, det är en mamma med sin son. Där verkar gränsen gå för bonoboaporna. Annars är det relativt fritt fram vem som ligger med vem. Och då är det ofta honorna som tar hand om avkomman när det kommer till bonoboaporna. Men de är ganska inklusiva när det kommer till föräldraskap. Alla tar hand om alla där. Och de är relativt fredliga också, för de löser mycket med sex. Under konflikten kan de börja ha sex. Efter konflikten, så kallade make-up sex, har de också. Och det finns en rad olika anledningar till att ha sex då, om man är en bonoboapa. Och det gör de ofta. Men när det kommer till oss människor då, vart hamnar vi här? Är vi monogama? Har vi polyandri? Har vi polygyny? Eller har vi promiskuösa system? Vi kan gå igenom de här lite en och en för att undersöka den här saken. Vad är vårt sexuella reproduktionssystem? Monogami. Vi lever ju ofta i par, många människor. Vi har ju till exempel giftermål då, som är liksom att nu lovar jag att vara med den här människan. Och inte liksom bryta mot de här äktenskapslöftena. Så monogami, det dyker upp bland oss människor. Alltså vi är parbildande. Och då är det ju ofta så att både liksom mamma och pappa tar hand om avkomman. Även om det kan variera lite. Men lever man i ett par, så tar man oftast hand om barnen mer eller mindre ihop. Sen har vi då polyandri. Där alltså hona har tillgång till flera hannar. Och det här skulle vara då motsvarande att en kvinna har flera män då i ett förhållande. Och det ser vi också bland vissa människor och vissa kulturer. Särskilt när det handlar om arv. Det kan vara så att flera söner ska ärva en bit land.
Och då vill man inte liksom stycka upp det här landet då i flera delar. För då blir det väldigt fragmenterat och kanske inte ens går att använda landet för att odla ordentligt. Och det kan bli konflikter och så. Och istället gifter sig kanske 3 stycken bröder då med 1 kvinna. Och så lever de ihop och så kan... man vet ju inte riktigt vems barn det är, men de tar alla ihop, tar hand om det ihop då som gemensamma fädrar då. Alltså ett barn har flera pappor då i de samhällena. Så det här dyker upp bland människor. Sen har vi då polygyny, när en man har flera honor. Eller en man har flera kvinnor blir det då bland oss människor. Och det ser vi också i vissa samhällen, att det dyker upp att en man har som ett harem, liksom har flera kvinnor då som han kanske har sex med eller till och med reproducerar sig med också och får barn då med flera kvinnor. Så det ser vi också bland människor. Och när det kommer till polygyny, då är det ofta liksom att kvinnorna tar hand om barnen, men pappan brukar också vara med på det. Men det kan skilja sig lite hur det här är upplagt då i en sån typ av familj. Sen kommer vi då till promiskuösa system. Alltså alla ligger med alla, eller att man ligger med varandra relativt slumpartat. Och det gör ju vi människor ibland. Och särskilt liksom i tonåren och yngre vuxenålder så är det relativt... kan det vara så bland, i alla fall i vissa kulturer, att man har ett ganska öppet sexliv. Och jag tänker på det här med typ Tinder och dejtingsidor. Och det finns ju såna här dejtingsidor och dejtingappar som är till bara för att träffa någon och ha sex med. Men det är ju ganska ovanligt bland oss människor att en kvinna får barn med någon som de har träffat. Särskilt om de har träffat flera olika, kanske under en vecka eller två. Att de väljer att behålla barnet. Det händer, gör det. Så att det finns också bland oss människor lite sådana här promiskuösa system eller tendenser av det. Oftast gäller det ju bara sex som inte ska leda till några barn. Men det händer det också. Så det finns även där hos oss människor. Robert Sapolsky, som är neuroendokrinolog. Svårt ord. Han studerar ju då neurologi och också hormonsystem då. Han säger då att människan är en extremt förvirrad varelse. För vi rör oss inom alla de här olika reproduktionssystemen som vi nyss tog upp. Så vi vet inte riktigt vad vi är som djurart. Men det är ju ganska individuellt bland oss människor. Vi skiljer oss från varandra på olika sätt. Och det gäller också om hur vi reproducerar oss och vem som tar hand om barnen. Det finns liksom singelmammor, singelpappor. Det finns familjer. Det finns familjer där flera kvinnor ingår. Det finns familjer där flera män ingår. Så vi rör oss inom alla de här olika systemen. Och därför liksom som en djurart är vi väldigt förvirrade. Men som individer så har vi ju olika uppfattning om hur vi ska ta hand om barnen, hur vi ska reproducera oss och liknande. Så som djurart är vi förvirrade, men som individer har vi lite olika idéer om det här. Och vad vill jag komma med det här med sexuella reproduktionssystem? Jo, vi har ju det här att vi är lite förvirrade som människor när det kommer till reproduktionssystem. Men vad som är gemensamt är ju att mamman bär ju på barnet, såvida det inte är en adoption eller liknande, vilket komplicerar det här med anknytning ytterligare. Men nu ska vi ta liksom när det kommer till biologiska föräldrar och anknytning. Mamman bär ju på barnet i 9 månader och gör det ju ganska länge. Och då hinner det bli en slags anknytning där, en psykologisk anknytning till magen, alltså barnet i magen. Hela det här bygger ju på, alltså hela teorin bygger på att man har en anknytning då särskilt till mamma i början. Det är den liksom som är grunden till teorin, att det är en anknytning till mamman. Vilket givetvis övergår då också till pappan och sen kanske syskon och liknande. Men just grunden liksom, kärnan är anknytningen till modern då. Så det alltså finns en anknytning redan innan födseln mellan mamman och barnet. För barnet känner igen mammas liksom, hennes röst. Och även lukt ska barnen känna igen direkt vid födseln. Så där finns en anknytning direkt. Och det här skiljer sig då från pappan. Den anknytningen kanske finns när man ser barnet växa i magen. Mamma får större mage liksom. Eller
mamman till barnen får större mage då under den här tiden. Så det finns möjligtvis en liten anknytning där. Men den är inte lika självklar liksom, om vi slår ut det på många människor i världen. Så pappan, deltagandet är liksom statistiskt inte lika säkert som mammans deltagande. Mamman behöver inte heller vara deltagande efter hon har fött barnet. Men det är betydligt vanligare att mamman är det. Och då ovanligare att pappan är det. Men om pappan är deltagande tidigt, alltså deltar redan innan födseln och direkt efter födseln, så är det troligare att han stannar då hela vägen ut då, tills barnet blir vuxen sen. Så ju tidigare han stannar, ju tidigare han deltar, ju troligare är det att han stannar. Och det har man sett då i olika psykologisk forskning. Och det gör ju också då när man tänker att pappan jobbar kanske i någon oljerigg på andra sidan världen, eller jobbar i armén, eller kanske till och med sitter i fängelse, så får det komplikationer med liksom förhållandet mellan barnet och pappan. Så det kan vara någonting att tänka på när man tänker på anknytning, att det kan skilja sig mellan föräldrarna. Just mammans deltagande är ju lite mer självklart rent statistiskt och rent liksom biologiskt, att barnet växer ju i magen och liknande. Och det har ju inte pappan på samma sätt. Så det kan vara liksom någonting att tänka på när man tänker på anknytningsteorin, att det här med pappan är inte lika självklart. Och då har vi tagit en liten bakgrund då till anknytningsteorin. Det som ligger grund då till anknytningsteorin, som är en del biologi. Och det här med föräldraskap. Vart är vi människor när det kommer till föräldraskap och liksom sexuellt reproduktionssystem? Vi problematiserade lite också med mammans liksom tidiga anknytning, och sen också fadern då. Faderns tidiga deltagande gör ju då troligt att han deltar även senare i barnens liv. Men nu ska vi gå in på de här olika typer av utvecklingsstadierna då, som också anknytningsteorin har. Att utveckla anknytning eller inte. Men det handlar om en trygg anknytning eller en otrygg anknytning. Och så här ser stadierna ut då. Det är fyra liksom huvudstadier som man menar då att man går igenom då för att utveckla en trygg anknytning då. Och i det första stadiet så relaterar barnet till andra oberoende av person. I andra stadiet etablerar man relationer med vissa utvalda personer. Och det är här anknytningen sker då framförallt fram till nu. Och det är nu man uttrycker den här anknytningen gentemot mamman. Men förhoppningsvis också pappan och övriga syskon och sådana i familjen. Och sen kommer då ett aktivt kontaktbeteende mot de utvalda. Alltså de här föräldrarna då, och förhoppningsvis syskon och liknande. Och sist kommer vi in i målinriktade relationer. När man har relationer med jämnåriga till exempel, som har liknande mål liksom, och vill göra liknande saker. Men vi ska gå in på dem mer i detalj nu. Vi börjar då med det första. Och här är det då när vi relaterar barnet till andra oberoende av person. De första 2 månaderna verkar bebisar liksom inte diskriminera mellan människor runt omkring sig, utan de söker sociala interaktioner med många människor i sin omgivning. Inte bara mamma eller inte bara föräldrarna eller syskonen, utan de diskriminerar inte då helt enkelt. Vad barn gör i den här åldern är att de söker sociala interaktioner. De söker efter ögon. Och liksom mänskliga kännetecken som ansikten och liknande. De söker efter dem helt enkelt då, tidigt då, för att lära känna sin omgivning. Under den här tiden lär de sig också påverka sin omgivning genom att till exempel gråta och skratta. När de gråter vet de att de får liksom tröst till exempel. Att de kan göra sådana saker. Då börjar det här första liksom anknytningen, när man lär sig kontrollera sin omgivning. Och lär de sig kontrollera sin omgivning, så är ju det bra för deras anknytning. Att de får respons på sina signaler, på skratt, gråt och skrik och så vidare. Men det är inte bara människor de är intresserade av, utan det är också föremål. Konturer, linjer och vinklar och liknande. De tycker om
liksom sånt också. Man ger dem små klossar och liknande som de tycker om att leka med. Liksom tydliga former och liknande saker då. Tycker de också om, har också någonting de söker sig till. Så det är inte bara den sociala omgivningen utan det är också den fysiska omgivningen de är intresserade av. Och vi kommer gå in på mer vad det här betyder när det kommer till pojkar och flickor senare. Och det andra stadiet, då etablerar de relationer med vissa utvalda personer. Så här börjar de liksom föredra föräldrarna mer och mer. De föredrar oftast mamma tidigt, för det känner de igen när de föds. Liksom. De har hört mammans röst och allt det här. Men här börjar det bli mer uttalat. Under den här perioden utvecklas det här ganska mycket. När föräldrar ler och skrattar så brukar ofta de här spädbarnen i den här åldern ta efter. Så de ler och skrattar med föräldrarna. Så när de skrattar då tar liksom spädbarnen efter. Om föräldrar är passiva liksom under den här perioden och inte aktiva liksom, aktivt kontaktsökande med barnen, så blir de ofta liksom ledsna och ängsliga. De vet inte riktigt vad som kommer hända och det oroar barn. Och här när de har liksom lärt sig det här med att gråta och skrika och att de får respons över det här, då lär de sig förutse vad som händer härnäst. Liksom det här sociala, vad som händer härnäst. När de gråter kommer mamma liksom, eller pappa. De lär sig känna igen liksom de första sociala mönstren för hur människor beter sig. Och det här ger barnen en sammanhållen bild över människor och deras beteende. Och då särskilt föräldrarna. Det här är liksom första bilden av mänskligt beteende och socialt beteende som de får. Vilket liksom börjar etableras här för. Och här då i slutet av perioden, det är då de liksom ska ha fått en trygg anknytning. Om de kan påverka sin omgivning genom de här olika signalerna, le, skratta, gråta, skrika och allting, då får de en trygg anknytning. Och det genom att föräldrarna är responsiva, alltså lyhörda. De kommer när barnen gråter liksom. De låter dem inte bara gråta liksom. I det tredje utvecklingsstadiet, mellan 7 till 24 månaders ålder, då är det aktivt kontaktbeteende mot de utvalda. Och barn i den här åldern, de känner igen människor. De känner igen vissa människor, särskilt mamma och pappa. Och de människor de känner igen, de förknippas antingen med behagliga eller obehagliga upplevelser, beroende på vad som har hänt fram tills då. Om man kopplar det här lite till Piaget, som jag kommer göra en video om senare, som kanske redan finns nu. Kolla i så fall i beskrivningen. För att koppla då till Piaget så är det här med objektpermanens. Att man förstår att saker men också människor finns fast man inte ser dem. De har kommit in i det stadiet att de har lärt sig då objektpermanens. Att även fast mamma inte syns så finns hon. Innan den här tiden så hajar de inte riktigt där. Att saker kan finnas fast de inte ser dem. Och det är därför de tycker liksom det är så kul att leka titta ut eller peekaboo som man säljer på engelska. Och under den här perioden så kan de utveckla då varaktiga och känslomässiga relationer då till föräldrar men också andra i närheten då. Och föräldrarna märker oftast inte den här dramatiska övergången över det här att veta att objekt finns fast de inte ser dem. Och att barnen börjar känna igen människor runt omkring sig på ett större sätt under den här perioden. Så det är faktiskt ingenting som är föräldrarna märker, den här övergången. Som är ganska dramatisk, att börja känna igen människor liksom. Och det här med främlingsrädsla då, som är så tydligt i den här perioden. Det är någonting som syns genom att när föräldrarna liksom lämnar platsen, så protesterar barnen. De gråter eller skriker eller liknande. Och även när de träffar främlingar tycker de att det är lite obehagligt. Och det ser man hos barn som har en trygg anknytning. Att de tycker inte om främlingar. Särskilt inte när mamma eller pappa är nära. Och under den här perioden börjar de också kunna förflytta sig själva. Och då börjar den här så kallade utforskarperioden. För man ser barn liksom tidigt på förskolan och öppna förskolan att när de är där med föräldrarna då de första gångerna så håller de sig nära föräldrarna men kanske kryper iväg en bit, tittar på några leksaker, kanske hämtar dem till mamma eller pappa då och leker med dem där.
Och sen går de iväg igen och utforskar, men de kommer tillbaka till föräldrarna. Och då kan de använda föräldrarna som en trygg bas. Och det här är barn med trygg anknytning gör så här i den här perioden. De håller sig nära föräldrarna intill, men kan ge sig ut på så kallade äventyr då för att liksom ta någon leksak någonstans, kanske interagera med någonting. Och sen kommer de tillbaka då och tankar då som en bil nästan. Tankar bensin, så tankar de trygghet hos föräldrarna. Sen vågar de ge sig ut på nya äventyr. Och det kallas då att utforska. Och det gör vi senare i livet också. Ju äldre vi blir, ju längre bort tar vi oss från våra föräldrar. Men vi kommer ofta tillbaka till föräldrarna. Och ni som är studenter, kanske flyttat hemifrån nyss. Ni kommer att besöka era föräldrar en del mer tidigare nu än när ni kommer ut i arbetslivet. Liksom. Det kan komma att ändras förstås. Men just tidigt här så ringer man ofta hem till föräldrarna mer i början för att tanka trygghet. Liksom man är ute i den nya världen eller flyttat hemifrån och börjar jobba på en plats. Också så här, ringer hem mycket mer i början än senare. Då, just för att få tanka den här tryggheten. Så det hänger kvar senare i livet. Även det beteendet. Och det fjärde utvecklingsstadiet då enligt anknytningsteorin är målinriktade relationer. Efter ungefär 2 års ålder, 24 månader, så är det en stor övergång när vi börjar liksom vara mer med barn i liksom samma ålder. Och då börjar samspel förfinas. Barnen kan själv liksom starta samspel och använda språket här. För nu har man ju lärt sig några ord. Man börjar vara mer med jämnåriga. Och man börjar förstå andra, liksom, andras känslor och tankar och avsikter mer under den här perioden. För man börjar vara med jämnåriga som har ungefär samma mål. Liksom. Vill också leka och vill också ha den här dockan eller bilen eller vad det nu kan vara. Och det här börjar då öka avståndet mellan vuxen och barn. För nu är inte bara föräldrarna intressanta utan nu är liksom andra människor, särskilt liksom jämnåriga, blir ju mer intressanta under den här perioden. Och därmed börjar ju liksom avståndet mellan föräldrarna och barnen öka här. Och den ökar då senare i livet också. Och det är också en period när de börjar acceptera att deras behov inte kan lösas direkt. Alltså när de vill ha mat, att de inte börjar skrika direkt liksom och liknande. Så börjar de acceptera mer att föräldrarna kan ta lite tid på sig liksom, att lösa ett problem. För när de är väldigt små, när liksom bara detet regerar då enligt Freud, så vill de ha allting nu direkt. Liksom. Och det är någonting även den här teorin accepterar, även om man inte kanske har de här olika personlighetsdelarna då. Detet, jaget och överjaget, det finns inte riktigt i anknytningsteorin. Men däremot så finns det ju såklart hänvisningar till att vi är en biologisk varelse och ju tidigare vi är i liksom utveckling så vill vi ha saker nu direkt. Mer impulser som regerar oss. Och det börjar avta lite här. Och man börjar också utveckla sina kognitiva förmågor mer. Vi börjar få föreställningar om oss själva, vem vi är jämfört med andra, vad vi har för relationer, vems kompis är jag liksom och såna här grejer börjar mer och mer utvecklas under den här perioden. Och sätter ju då spår i förskolan för sånt här också. Och en del av det är ju förstås språket, att man kan kommunicera med andra barn. Och det är alla typer av utvecklingsstadier då för anknytning. Och förhoppningsvis så får man en trygg anknytning. Men vi har inte riktigt gått in på vad är de olika anknytningsstilarna än. Och det ska vi gå igenom nu. Vad är de olika typer av anknytningsstilarna? Men också vad har de för konsekvenser för vår utveckling och hur vi blir senare i livet? Vad är det psykodynamiska här? Liksom? Vad är det som är de här omedvetna processerna? Och vi börjar då med att bara dela upp det i 2 olika typer av anknytning. Trygg och otrygg anknytning. Det finns 3 olika typer av anknytning eller anknytningsstilar då som är otrygg anknytning som vi går igenom idag. Men vi kommer börja med att bara dela upp dem så här. Trygg anknytning. Det är ju då när vi känner oss trygga liksom att utforska världen. För vi vet att vi har en trygg bas att komma tillbaka till. Vi har föräldrar som är responsiva.
som lyssnar på våra skrik, gråt, men också skratt och leende. Så vi känner oss trygga att gå iväg en bit för att sen komma tillbaka, för vi vet att vi får komma tillbaka liksom. Så det är liksom en grund med anknytningsteorin, att vi är trygga nog att kunna utforska världen. Men när det kommer till otrygg anknytning så är det tvärtom. Vi är rädda att utforska världen, för vi är inte säkra på att vi kan komma tillbaka till våra föräldrar, för de har inte varit responsiva nog för oss, för att vi ska känna oss trygga att röra oss en bit ifrån föräldrarna för att sen komma tillbaka. Det känner man inte när man har otrygg anknytning på samma sätt. Konsekvenser av det här med trygg anknytning är ju att vi får förmåga att lita på andra människor. Det är väldigt likt tillit mot misstro då, som Erik Eriksson beskriver. Vi får då en förmåga att lita på andra människor i vår omgivning och i den större sociala sfären och senare andra människor. Att man liksom kan gå ihop som en grupp och göra saker och liknande. Men också tillit till en partner. Man hänvisar mycket till anknytning om man är svartsjuk eller inte. Och de med trygg anknytning upplever mindre svartsjuka än de som har någon typ av otrygg anknytning. Och de här med trygg anknytning har senare lättare att få kontakt med andra människor. Och det gäller vänner och liknande. De är mer öppna liksom för andra människor och deras upplevelser och vad de tycker om saker och liknande. Mer flexibla med samspel. Och de här har också lättare att hitta en partner. För de ofta känner sig själva och de känner tillit till andra människor och lättare att hitta en partner liksom. Och inte lika mycket relationsproblem som jag sa tidigare med bekräftelsebehov men också svartsjuka. Och de här är ofta mer framgångsrika både vad gäller liksom akademiskt, med jobb och liksom karriär. Men också social sfär, har ofta mera människor man liksom kan lita på och som ställer upp för en och de ställer upp för dem då. Mer lojala vänner och liknande. Så de här är mer framgångsrika på många olika plan. När det kommer till otrygg anknytning, de har svårare att ha tillit till andra människor. För de har aldrig utvecklat ett tillit till sina föräldrar, liksom den här första anknytningen. För föräldrarna har inte ställt upp för dem. Så varför skulle någon annan göra det om inte föräldrarna gjort det i deras liv? Så de har svårt att få kontakt med människor, svårt att lita på människor och svårt att hitta vänner då som passar en liksom. Och de här upplever mycket relationsproblem med både vänner men också med en partner då i framtiden. Så de har svårare för det här. Ofta mer svartsjuka, mer bekräftelsebehov och såna här grejer. Men nu ska vi dyka ner djupare i de här olika anknytningsstilarna. Vi har ju då som sagt från lite olika typer av anknytningsteorier. Det är ju främst John Bowlby och Mary Ainsworth anknytningsstilar. Trygg, ambivalent och undvikande anknytning. Sen har vi då Mary Main, Jude Cassidy och Ruth Goldwyn som har den här desorganiserade anknytning. Så det är de vi kommer fokusera på nu. De olika typer av anknytningsstilar. Vi har först trygg anknytning. Och den har vi gått igenom ganska mycket. Men vi ska fördjupa oss här. Vi har ju ett främlingsrädsla här som kännetecknen ungefär från 7-8 månaders ålder. Och den har sin peak, alltså når sin höjd, ungefär vid 12 månaders ålder. Och man säger att ungefär 60-70% i Sverige, men också kanske i hela världen, utvecklar trygg anknytning till sina föräldrar. Det kan vara något lägre i vissa länder. Jag tror USA ligger något lägre med det här med trygg anknytning. Men barn med trygg anknytning känner att de kan visa känslor. För de får liksom, de får ha utlopp för sina känslor. De får vara ledsna, de får vara glada. Och föräldrarna är där och stöttar om det är någonting jobbigt. Och föräldrarna är där och liksom hejar på när det är någonting bra. När de skrattar fortsätter föräldrarna med ett beteende. När barnen är ledsna så tröstnar de. Så de får alltså respons för sina känslor. Och det är någonting positivt alltså att göra för dem. Att uttrycka sina känslor. Och därmed är föräldrarna en trygg bas. Och de känner sig liksom trygga nog att utforska resten av världen också. Och deras föräldrar, barn med trygg anknytning. Deras föräldrar, vad gör de då? De utgör ju då en trygg bas.
barnen får komma tillbaka till dem, liksom. De känner att de kan komma tillbaka till dem. Men föräldrarna ger dem också utrymme att utforska världen. De håller dem inte för nära sig hela tiden, utan de får gå iväg och upptäcka liksom världen. Och de är också känsliga för signaler. De är responsiva då, de hör signalerna och kommer dit och tröstar. Eller hejar på om det är någonting bra. Och de är flexibla vid framspel, de är liksom... testa sig fram med barnen, vad tycker du om det här, gör du det här, ja, du tycker inte om det där, så vi tar bort det. Så de är flexibla helt enkelt och responsiva. Och de är kärleksfulla mot barnen, ofta fysiska och ger mycket kramar och såna här grejer. Så de beskrivs ofta som kärleksfulla föräldrar. Och kännetecknas också av ögonkontakt med barnen. Liksom, när barnen är ledsna så tittar man dem i ögonen på det här sättet. Inte som vissa föräldrar kan vara bara titta åt ett annat håll och inte liksom visar att de bryr sig. Det gör de föräldrarna som har barn med trygg anknytning. Och de pratar ofta varmt med barnen. Liksom. På ett varmt sätt, liksom, inte på ett kallt sätt. Utan mera, ja men vad vill du ha? Vad vill du ha lilla vän? Och såna här grejer. Det är ett sånt typ av språk. Och när det kommer till de här olika anknytningstyperna så brukar man dela upp de här i olika bokstäver. Och just en trygg anknytning eller a secure attachment har bokstaven B. Som ni ser liksom det här i någon artikel eller i någon text någonting där de skriver B, A, B eller C. Så vet ni att de är kopplade till en av de här olika typer av anknytningar. Ni kan googla dem eller hitta dem på Wikipedia och liknande. Men bara så att ni vet att de har olika bokstäver och trygg anknytning har B. Sen kommer vi till den första otrygga anknytningsstilen som är ambivalent anknytning. Och de här barnen får inte uppmärksamhet av sina föräldrar. Och barnen känner att de behöver skrika då för att få uppmärksamhet. Så de här barnen skriker mycket. För de här signalerna de har gett funkar inte alltid hos föräldrarna. Föräldrarna kanske svarar men inte allt för ofta. Och därför börjar de här barnen ofta skrika och vara ängsliga. Och de brukar ofta vara klängiga och gnälliga då kring andra människor. Och särskilt då föräldrarna. För de får inte den responsen liksom de känner att de behöver. Och då har de ofta en liksom ångest kring relationen till föräldrarna. För att de är inte särskilt responsiva då. Så de här föräldrarna är mindre lyhörda. De lyssnar inte på signaler utan bara när det liksom blir riktigt högt skrik. Eller riktigt så här jobbigt gnäll och gråt. Men svarar kanske inte på de här positiva signalerna som skratt heller. Stimulerar inte vidare om barnen tycker det är kul. Och de här föräldrarna kan också vara oförutsägbara och oengagerade då i föräldraskapet. Så de är inte riktigt förutsägbara för barnen lite ambivalent får svar ibland kanske men ibland inte. Och föräldrarna är ofta oengagerade och kanske pratar kallt med barnen och inte så där varmt som jag förklarade då när det kommer till trygg anknytning. Och otrygg anknytning, ambivalent anknytning. Anxious, ambivalent eller resistant, insecure attachment säger man på engelska och den har bokstaven C. Sen kommer vi till nästa typ av otrygg anknytning och det är undvikande anknytning. De här barnen undviker alltså att visa känslor för sina föräldrar för de kan få en arg reaktion. Föräldrarna kan få en arg reaktion på signaler. Så om barnet börjar gråta så kan de få skäll då istället för tröst. Eller om de skrattar så kanske föräldrarna säger håll tyst eller liknande. Och det här gör att barnen utvecklar en undvikande anknytning. Undviker alltså att visa känslor mot föräldrarna. Och de känner inte att de har något behov av en trygg bas heller. För de får ju inte respons av föräldrarna. Så varför ska föräldrarna vara en trygg bas för dem när de inte ens liksom motsvarar de här signalerna då som barnen ger? Så de här barnen undviker alltså att visa känslor gentemot föräldrarna. De undviker ofta också föräldrarna. Typ när de tröstar eller någonting eller säger hur gick det så kanske barnen bara tittar bort och undviker liksom
undviker kontakter med föräldrarna. Och de kan också undvika närmare relationer då. Så de här föräldrarna, de är också ofta mindre lyhörda, men kan ha arga reaktioner då mot barnen. Vilket gör att barnen inte vill uttrycka de här känslorna då, som jag sa tidigare. Och otrygg anknytning, undvikande anknytning. Anxious avoidant insecure attachment blir det här på engelska. Och den har bokstaven A då. Sen kommer vi till den här som har lagts till lite senare då. Det är otrygg anknytning, desorganiserad anknytning. De här barnen är ofta ängsliga med relationen till föräldrarna. Och de har alltså då en desorganiserad uppfattning om närhet, kärlek, trygghet, känslor och senare också relationer då till andra människor. Och de undviker då sociala situationer då, för att de är lite desorganiserade när det kommer till då hur de ska bete sig kring andra människor. För de har inte riktigt lärt sig det med föräldrarna. För föräldrarna då kan vara väldigt stressade över en anledning eller en annan. De kan vara destruktiva, kan vara våldsamma eller kanske ta droger eller något annat typ av missbruk som alkohol. Och det här gör då att barnen inte riktigt vet hur de ska agera då för att få liksom svar på sina signaler. För ibland kan föräldrarna vara responsiva när de kanske inte är påverkade av någonting. Men när de är påverkade så reagerar de på ett annat sätt. Och det här desorganiserar barnens uppfattning om sociala saker då. Så de här föräldrarna kan ibland vara varma och ibland då kalla då, eller till och med våldsamma mot barn. Och på engelska blir det disorganized eller disoriented insecure attachment. Och den har bokstaven D och är också den nyaste då. De är trygg anknytning då. De är ofta bättre på det här med samspel och typ såna här principer som att man delar med sig av någonting. Det lär de här barnen att förstå tidigare än andra. Och det är också någonting som hänger med senare i livet. De har då också lättare för relationer just för att de är duktigare på samspel. De har lättare att få kontakt med andra människor och ofta beskrivs som mer optimistiska också i sitt sätt att leva och hur de är med andra människor. Och de här känner sig också mer trygga i sig själv. De känner att de känner sig själva. De har liksom fått den här första trygga anknytningen. Och har lärt sig liksom interagera med sina föräldrar. Och det här då generaliserar man då med andra människor. Vilket gör att de känner sig trygga i sig själva. Och det här kan vi koppla mycket till det här med tillit och misstro i Erikssons psykosociala utveckling. Alltså det första utvecklingssteget. Att man får tillit till andra människor genom den här anknytningen till föräldrarna då, som den här teorin skulle säga då. Och de har ofta då en positiv självbild och en positiv självkänsla också. Tack vare den här tryggheten i sig själv och den här positiva självbilden. Och det ger inte bara sociala fördelar för de här barnen senare i livet, utan de får också bättre kognitiva förmågor, till exempel problemlösning, matematik, språk, att lära sig språk till exempel blir också lättare. Så det är inte bara sociala fördelar, utan man får också kognitiva fördelar då av en trygg anknytning. När det kommer till trygg anknytning och romantisk partner så blir det ju lättare att hitta en sån. Man har en positiv självbild, man tycker om sig själv, man har en god självkänsla. Man vet kanske lite vad man vill ha också i ett förhållande. Så de här har lättare att hitta liksom en romantisk partner och också att ha liksom ett stabilare romantiskt liv då i ett förhållande. Det beror ju förstås på den andra människan också. Men de här är ofta duktigare på att hitta en sån partner som passar dem. Liksom som de kan tänka sig att leva med en längre period. Och sen då, vår första otrygga anknytning, ambivalent anknytning. Vad ger det för utfall då? Jo, de här har ofta beteendestörningar och emotionella problem. När det kommer till pojkar är det mer utåtriktad oftast. Mer beteendestörningar. När det kommer till flickor då ofta emotionella störningar då. Förskola och sen senare i livet. Så de uttrycker det här, kan uttrycka det på lite olika sätt. Men även pojkar kan ha emotionella störningar och flickor beteendestörningar.
Och de har ofta en sämre självbild än de med trygg anknytning. Kanske inte tycker om sig själv lika mycket. Inte samma typ av självkänsla som de med trygg anknytning oftare har. Och de här kan vara lite ambivalenta i sitt sociala sätt gentemot andra människor. Alltså mer oförutsägbara och så här humörsvängningar då. Så de här kan gå lite upp och ner när det kommer till det sociala då. De med trygg anknytning ofta mer stabila och förutsägbara då. Och det är ofta svårare att hitta en romantisk partner när man har det typ liksom av oförutsägbart beteende och humörsvängningar och liknande. Vilket gör att de har svårare att hitta en partner som passar dem. När det kommer till otrygg anknytning, alltså en undvikande anknytning, då ser vi lite liknande som de med ambivalent anknytning. De har också beteendestörningar och emotionella problem, och ofta lite mer uttalat än de med ambivalent anknytning. De här kanske är lite mer förutsägbara när det kommer till det här med beteende och emotionella problem då. Och de har ofta en mer negativ självbild, till och med än de med ambivalent anknytning. Och de här kommer också förmodligen att få mer problem när det kommer till sociala relationer, men också romantiska relationer. Och de kan vara liksom lite emotionellt avtrubbade. De här vill inte visa känslor, för de har inte fått utlopp för det här tidigare i sitt liv. Och vi tänker på de med ambivalent, de var ju ängsliga liksom tidigt över sitt förhållande med föräldrarna, och det generaliserar de med andra människor. På samma sätt gör de här med otrygg anknytning. De vill inte visa känslor för andra människor, för de fick ju inte svar på sina känslor från sina föräldrar ens. Så varför skulle andra liksom människor ge svar för de här känslorna? De med desorganiserad anknytning är ofta mera utåtagerande än vad de med undvikande och ambivalent anknytning. De här kan knuffas i förskolan och kanske vara lite mer våldsamma än de andra barnen. Och de visar också då beteendestörningar och emotionella problem. Och de kan också ha väldigt svårt för sociala relationer, för de har en desorganiserad uppfattning om sig själv, men också vad ett socialt liv är och hur andra människor beter sig. Så de här kan känna sig ovärdiga kärlek, för de har en så pass negativ självbild då. Den är en väldigt negativ självbild, och den uttrycker sig på det sättet att de känner inte att de är värdiga kärlek, och därmed blir det ju väldigt svårt att hitta en romantisk partner för de här. Och det här var alla typer av anknytningsstilar då som man har identifierat och tagit fram då tills idag. Av de här av John Bowlby, Mary Ainsworth, Mary Mann, Jude Cassidy och Ruth Goldwyn. Och det är ju trygg anknytning, ambivalent anknytning, undvikande anknytning och slutligen desorganiserad eller desorienterad anknytning. Det är de fyra olika anknytningarna som vi har gått igenom nu. Och vi har gått igenom hur de uttrycker sig när de är små, men också vad de får för utfall senare i livet. Och vi har pratat väldigt allmänt om det. Man kan prata mycket mer om varje liksom anknytningsstil. Hur det ser ut när de är yngre, men också hur det uttrycker sig när de är äldre. Men det får bli en annan video om vi pratar mer om det här. För den här videon är förmodligen redan lång om ni ser hela föreläsningen. Ni kan ju också se den i delar. Men vi kan prata mer om det kanske i en framtida video. Nu ska vi återvända till det här med kön och anknytning. Vi pratade ju om mamman är lite mer självklarare rent statistiskt att hon kommer ha en anknytning till barnet och barnet en anknytning till henne då. Och pappan kan, det är inte lika självklart liksom rent statistiskt. För det kommer ju liksom inte lika naturligt eftersom pappan bär inte på barnet. Men hur är det med pojkar och flickor då när de föds, när det kommer till det här med anknytning? Vi ska kolla lite på det nu. Och vi går tillbaka till det här första stadiet då, som vi har enligt anknytningsteorin. Och det är när barnen relaterar till andra oberoende av person. Barn i den här åldern, mellan 0 till 2 månaders ålder, de söker ju sociala relationer, men de är också intresserade av liksom fysiska saker som föremål, konturer, vinklar och linjer och sånt där. Och här kan det skilja sig lite mellan pojkar och flickor. Om man liksom tar grupperna, om man delar upp dem för sig, så får vi en skillnad på de här. För det tenderar att vara så att flickor är lite mer liksom intresserade av sociala interaktioner.
än föremål och konturer och liknande. Och pojkar tenderar till att vara mer, mer intresserade av föremål, konturer och sådana saker än sociala interaktioner. Så här kan det skilja sig lite i hur anknytningen går till, om det kan vara lite svårare då med pojkar. Vi ska titta på ett exempel här på studier man har gjort på pojkar och flickor. På den här ser ni två olika grafer. Den närmast till mig, 1A, är människobarn. Och den 1B är alltså rhesusapor som även Harry Harlow studerade då. Och man ville jämföra de här för att se om vi var lika andra primater när det kommer då till könsskillnader mellan pojkar och flickor och honor och hannar. Och i den här studien använder man sig av dockor och bilar. Och på den här bilden ser ni då att en som leker med en docka här och en som leker med en bil. Och nu är den översta grafen då människor och den nedersta är rhesusapor. Och om vi studerar de här graferna så ser vi då när det kommer till hannar, alltså den här översta 1A, där den som är närmast hit då. Där ser ni att hannarna där föredrar den maskulina leksaken. Och maskulina leksaken var ju i det här fallet då bilar. Och då ser vi ju ganska tydligt att de flesta pojkar föredrar att leka med bilen. Och man kollade då bland människor var det alltså lektiden de hade med bil jämfört då med dockor. Men det fanns en del pojkar som föredrar att leka med dockorna. När det kommer till flickorna så tenderar de då till att föredra dockorna mer. Men det är inte lika stor skillnad då som det är jämfört med pojkarna då. Pojkarna tenderar ju till att leka mycket mer med bilen än med dockan, medan flickorna fanns det mer variation i liksom lektid mellan dockan och bilen. Och när vi kollar på rhesusaporna så ser vi ungefär samma mönster. Där har vi då hannarna då i den här grafen 1B, där alltså hannarna då är till vänster för er. Där föredrar hannarna tydligt, tenderade i alla fall tydligt mer att leka mer med bilen än med dockan. Och när det kom till honorna så föredrar de mer dockan än bilen. Så det ser ju ganska lika ut här mellan oss och rhesusapor då när det kommer till könsskillnader, vad vi föredrar då liksom, om det är saker eller om det är sociala interaktioner. Så det verkar alltså finnas lite av en könsskillnad här när det kommer liksom till pojkar och flickor. Och de här studierna gjorde de ju tidigt när det kom till liksom barn, alltså som var ungefär 1-2 år gamla. Så verkade det finnas lite liksom könsskillnader och vi verkar likna då till exempel rhesusaporna och andra primater när det kommer till våra preferenser då beroende på kön. Men när vi kommer liksom till pojkar och flickor och så ser vi ju att det är ju individer. Vissa föredrar liksom dockan även om man är en pojke och vissa flickor föredrar ju då bilen då. Det finns individuella skillnader i de här grupperna. Och man brukar säga när det kommer till pojkar och flickor och män och kvinnor att det är större skillnader inom grupperna än mellan grupperna. Men det finns även andra studier som har kollat på det här med könsskillnader. Och i den här studien då som är på bilden nu här så kollar de på barn då mellan ungefär 1-2 år också. Och där såg man ungefär samma mönster att pojkarna verkar föredra bilar då, den maskulina leksaken som man kallar det. Och flickorna tenderar till att föredra dockan. Men man har gjort fler studier på det här när det kommer till liksom könsskillnader då mellan barn. När det kommer då till preferenser mellan olika leksaker och liknande. Och här, just i den här studien som ni har på bilden, samlade man 75 tidigare studier då för att lägga ihop den här statistiken och se vad blev den liksom samlade effekten. Och när man samlade alla de här studierna så såg man ganska tydligt att det är rätt stora skillnader mellan vad pojkar och flickor vill leka med. Pojkarna föredrog de här så kallade maskulina leksakerna, alltså bilar då i de flesta fallen. Medan flickorna föredrog
då dockorna, alltså den feminina leksaken. Och de här skillnaderna var ganska stora. Och man kollade också lite sånt här när man tvingade barnen att leka med en viss leksak. Så man kanske tog pojkar och tvingade dem att leka med en docka till exempel. Då föredrog de ännu mer att leka med bilen. Så det här med kallat forced choice eller ett påtvingat val gjorde att könsskillnaden blev ännu större med vad de föredrog att leka med. Så man tvingar någon att leka med någonting så tenderar det till att det inte funka, utan då verkar de verkligen vilja föredra det andra alternativet. Och vad man också såg i den här studien då, som samlade in de här 75 studierna, var att de här könsskillnaderna ökade med ålder. Så man verkar kunna se att det finns könsskillnader i vad vi föredrar då, pojkar och flickor och män och kvinnor. Men att den ökar då med åldern, vilket då kan tyda på att miljön gör att de här könsskillnaderna ökar då mellan pojkar och flickor och senare män och kvinnor. Så miljön har ju förstås också en betydelse i liksom vad vi föredrar att leka med och senare vad vi vill jobba med och liknande. Så både arv och miljö verkar liksom påverka vad vi vill göra för någonting, vad vi föredrar helt enkelt då mellan könen. Men viktigt att tillägga återigen är att det är större skillnader inom könen då, alltså de här grupperna då, män och kvinnor, än mellan dem. Så, nu har vi gått igenom lite liksom det här med könsskillnader mellan pojkar och flickor, och det verkar i alla fall i de här studierna som jag har presenterat att det finns vissa liksom biologiska skillnader mellan pojkar och flickor när det kommer till om vi föredrar liksom sociala saker, som till exempel dockor som har representerats i de här fallen och bilar som var det typiska liksom saken som man jämförde med då. Och vi ser ju att pojkar var överrepresentativt när det kom till att föredra då bilen då, den maskulina saken då istället för dockan. Och det här kan ju betyda någonting också för anknytningen. När det kommer till att anknyta till en son och en dotter så kan det vara i alla fall statistiska skillnader då mellan pojkar och flickor. För flickorna tenderar ju sig att söka sig mer till sociala interaktioner och sånt som är socialt, som till exempel en docka ska representera liksom. Medan pojkarna var mer för de här sakerna då. Och det kan ju som sagt påverka då anknytningen då. Just att pojkarna kan ha lite svårare för det här med den här sociala interaktionen liksom. Och kanske inte söker sig lika mycket till den. Vilket gör att anknytningen kan vara liksom lite mer svåråtkomlig. Men man ser ju liksom att pojkar också tycker om mamma väldigt mycket ofta. Så det är inte så att det kanske är mycket svårare. Men det kan vara lite svårare för pojkar. Och det kan också förklara till att könsskillnaderna blir större med ålder. Att pojkarna kanske inte anknyter lika mycket till mamman och eller pappan och syskonen. Att det här är lite svårare. Så det kan vara så att man som förälder eller senare lärare och sånt här har lite mer utmaningar när det kommer till anknytningen då till pojkar. Så det kan vara någonting att väga in i det här med anknytning och anknytningsstilar och hur anknytningen går till. Att det kan vara lite skillnader mellan pojkar och flickor. Så nu har vi gått igenom anknytningsstilar och vi vägde också in lite det här med anknytning när det kom till pojkar och flickor, precis som vi gjorde med anknytning gällande mamma och pappa. Men nu kommer vi till det här kända testet, Strange Situation, som Mary Ainsworth utvecklade då för att testa barns anknytningsstil. Så det finns faktiskt ett test där vi kan testa barn vad de har för typ av anknytning till sina föräldrar. Strange Situation kan vi översätta till främmande situationen. Det är alltså ett barn som då träffar en främling. Och från, som sagt då tidigare, barn från 7-8 månaders ålder är rädda för främlingar. Och de är som mest främlingsrädda vid ungefär 12 månaders ålder. Och det här kan vi ju utnyttja då i ett test som Mary Ainsworth utvecklade då. Så vid 1 års ålder är det ganska optimalt att göra ett sånt här test om man vill göra det. Och den går till på följande sätt. Mamma, barn och forskare är i ett rum först. Man träffar forskaren.
Och sen är mamma och barnet själva då i ett rum som ni ser på bilden här. Eller rakt upp här. Nummer tre, då kommer då the stranger in. Alltså främlingen kommer in i bilden här. Kommer in till mamma och barnet. Sen kort därefter lämnar mamma barnet. Och främlingen ensamma då. Och då kan man då se hur barnet reagerar på det här. Och nummer fem då är att mamman kommer tillbaka. Och främlingen lämnar. Och det här steget är viktigt. Det kallas the reunion. Alltså återföreningen. Det steget är lite extra viktigt. Det vill man kolla på. Hur sker det när mamman kommer tillbaka? Hur lång tid tar det att trösta och liknande? Sen efter nummer sex. Mamma lämnar barnet igen. Själv kvar. Och sen kommer främlingen in till barnet. Så bara främlingen och barnet är där igen. Och slutligen kommer mamma in igen. Och främlingen lämnar. Alltså en till återförening mellan mamma och barnet. Så det är själva proceduren. Och vad letar man efter? Jag avslöjade lite redan här. Men vad är det man letar efter? Jo, nummer ett. Närhet och kontaktsökande. Hur nära är barnet mamman? Och hur kontaktsökande är barnet med både mamman och sen främlingen? Hur behåller barnet kontakt med föräldern? Med mamman då framförallt i de här testerna. Och tre, undviker de närhet och kontakt? Och fyra, är det motstånd till kontakt och tröstande? Alltså där vid återföreningen. Så vad sker vid återföreningen, alltså nummer fem och nummer åtta? Hur agerar barnet när den får tröst? Och det är där de här olika, de olika namnen kommer in. Undvikande anknytning. Då undviker barnet tröst. Så när mamman kramar så undviker barnet på det här sättet tröst. När det kommer till ambivalent så är de svåra att trösta ofta. När mamman kommer tillbaka så kan de vara jättesvåra att trösta. Bara gråter och gråter och gråter. Kanske till och med skriker. Så de är liksom ängsliga och gnälliga som vi lärde oss tidigare. Och sen har vi då trygg anknytning. När barnen blir trygga direkt liksom. De blir tröstade väldigt snabbt vid återföreningen. Alltså där vid 5 och 8. Så det är alltså en observatör som tittar på det här. Och varje del i den här proceduren ska ungefär vara 3 minuter långa. Just det första steget tror jag mer bara man träffar liksom den här forskaren. Men de andra stegen ska vara ungefär 3 minuter långa då varje. Och då gör då forskaren eller observatören då, gör då noteringar i ett blad då för att se hur barnet beter sig. Sen kollar man också på undersökning, alltså det här utforskarbeteendet, sök- och affektionsbeteenden väger man också in i det här. Och så tar observatören noter då och till slut får man då ett sånt här 1-7 system. Hur god är anknytningen liksom? Hur kommer då barnen uttrycka sig vid de här olika anknytningsstilarna? Jo, en med trygg anknytning kommer bli rädd när mamma lämnar. Kommer liksom vara lite rädd. Kanske till och med krypa efter mamma. Kommer också vara rädd för främlingen. När främlingen ska komma och försöka trösta. När mamman kommer tillbaka, alltså återföreningen som jag sa var väldigt viktig. Då kommer de bli glada och snabbt lätt bli tröstade. Och de med trygg anknytning använder också mamma som en liksom trygg bas när de är ute och utforskar och tittar på de här olika grejerna. Barn med ambivalent anknytning, hur kommer de att uttrycka sig då? Jo, när mamma lämnar så blir de kanske helt hysteriska. De blir ännu mer stressade än vad de med trygg anknytning är. Så de uttrycker sig väldigt, kanske skriker och gråter och liknande. Och De också undviker då främlingen. De vill inte vara nära främlingen och till och med kanske är rädda för främlingen. Och de med ambivalent anknytning har inte heller särskilt mycket av ett utforskarbeteende. De kommer inte att liksom utforska området lika mycket som de med trygg anknytning. Och vid själva återföreningen då med ambivalent anknytning,
De kan till och med knuffa bort mamma och fortsätta vara ledsna och fortsätta grina. Så att de blir inte tröstade direkt av mamma. De kommer vara liksom stressade och liksom ledsna ett tag. De undviker en anknytning. När mamman lämnar så verkar de inte bry sig. Det är liksom inget problem för dem. För de har ju ändå inte fått svar på sin respons tidigare av mamman. Och de är ofta okej med främlingen. De är inte rädda för främlingen. Utan de kanske bara leker vidare när mamman lämnar och när främlingen kommer dit och försöker liksom interagera med dem. Så de bryr sig inte så mycket om främlingen. Och vid själva återföreningen. Jo, de med undvikande anknytning kommer att liksom att inte bry sig när mamman kommer tillbaka. Det är liksom, de har ju liksom inget behov av att bli tröstade. För de undviker ju ändå. Så när mamman kommer att krama dem eller någonting så kommer de bara fortsätta leka och inte riktigt bry sig om att mamman är där. Och om ett barn med undvikande anknytning är ledsen så är mamman liksom lika bra på att trösta barnet som en främling. För barnet skiljer inte riktigt på det liksom, utan de kommer vara ungefär lika bra på att trösta eller lika dåliga i vissa fall då. Och sen är det ju här med desorganiserad anknytning. Hur är det med dem? Jo, när man gjorde de här studierna, alltså Mary Ainsworth och hennes liksom studenter som hon hade, då var det många av dem som man senare har kategoriserat som D, alltså desorganiserad anknytning. Många av de barnen kategoriserade man som trygg anknytning, för de visade inte det här ängsliga, gnälliga och hysteriska med att mamma lämnade och liksom inte blev tröstade snabbt, eller inte de undvikande som inte brydde sig om att mamma lämnade eller att en främling var nära dem. De visade inte upp något av det, utan de var mera kunde vara lite som de med trygg anknytning emellanåt, men det var någonting som skilde dem. Och det här upptäckte man ju då senare med Mary Main och de andra som jag tog upp, Jude Cassidy och Ruth Goldwyn. De upptäckte det här med desorganiserad anknytning, för de betedde sig inte riktigt som de med trygg anknytning. De kunde vara lite vad man beskriver som apatiska. De kunde liksom sitta och gunga så här, och det är liksom ett tydligt tecken på att någon är i stress när de blir apatiska och sitter och gungar så här. Och när mamma och pappa, eller när mamma då som de här studierna är på, gjorde någon typ av rörelse så kunde barnen bli stela. Kunde frysa ibland så här. Precis som när man blir jätterädd. Eller kunde ta sig för nacken så här. De kunde också göra lite såna här ryckiga rörelser också. Liksom såna här som visar att de kanske är lite rädda. Så de här kunde uppvisa rädsla under de här fallen. Både med mamman men också med främlingen. Så de här uttryckte ju då stress på ett annat sätt än de med ambivalent anknytning och undvikande anknytning gjorde. Och liksom mer rädsla och apati och såna här typiska liksom stresssignaler som människor har. Och de kallade man sen då för desorganiserad. För de visste inte riktigt vad de skulle göra. De var desorganiserade. De kanske ville vara nära mamma, du vet, och bli kramade av mamma när mamma kom tillbaka och liknande. Men samtidigt visade de här stresssignalerna som jag precis beskrev. Så därför är jag lite desorganiserad. De vet inte om de ska vara rädda eller om de ska få, eller om de vill ha kärlek av mamma. Så det är det som definierar då vad man säger desorganiserad anknytning, att de inte riktigt vet vad de ska göra. Här har vi då själva strange situation, det testet som Mary Ainsworth utvecklade, främmande situationen då på svenska. Och då ska vi försöka identifiera vad det är för typ av anknytning som den här barnet har till sin mamma. Så på bilden ser vi nu mamman och barnet, och forskaren har förmodligen redan varit det. Det var ju första steget i proceduren som vi såg. Så vi kollar på den här nu, så ska vi försöka se om vi hittar några tecken på vad det är för anknytning. Ja, barnet utforskar lite sin omgivning här. Verkar våga gå en bit ifrån. Så det finns tecken här redan på en trygg anknytning. Så trygg att den vågar krypa iväg, så mamman behöver hämta barnet igen här. För att vara med i bild antar jag då förstås. Så har vi steget här. När
Det kommer in en främling där mycket riktigt, ja. Sätter sig bredvid. Barnet är intresserat, men kanske mer intresserat för att den är lite blyg. Och så kramar mamma där för att få lite trygghet för att sen krypa iväg. Ni såg, jag tankade lite trygghet för att sen ta sig iväg. Och nu lämnar mamma. Nu är det delen när barnet och främlingen är ensamma. Och barnet kryper efter, ytterligare tecken på trygg anknytning i det här klippet. Och verkar inte särskilt intresserad av främlingens tröst. Och nu går främlingen iväg och mamman kommer in igen. Och nu ska vi se hur tröst, här är ju återföreningen, se hur trösten går. Vi fick inte se det så mycket, men det såg okej ut. Det skulle inte vara något särskilt undvikande eller ängslig. Och här leker mamma med barnet igen. Och nu går den iväg igen. Och det tycker inte barnet om. Kryper efter där, ytterligare tecken på trygg anknytning. Sitter och gråter, signaler för att mamma ska komma tillbaka. Och nu kommer främlingen in istället. Barnet är inte intresserad av främlingens tröst. Försöker rikta uppmärksamheten mot leksaken. Och då kommer mamma tillbaka och gråter här. Får vi se nu hur andra återföreningen blir här. Om vi kan se någon tendens på tröst här. Och hur snabbt det går. Ja, ändrat ansikte ganska snabbt. Så det verkar vara en snabb tröst där, vilket också tyder på trygg anknytning. Men allt vi såg där, eller det mesta vi såg där åtminstone, tyder på trygg anknytning. Och det är nog också att man lägger nog inte upp så mycket klipp. Jag tror inte man som mamma vill att det kommer ut något klipp liksom på någon ambivalent, undvikande eller desorganiserad anknytning. Så jag antar att det är rimligast att man lägger ut ett sånt klipp när det just kommer till trygg anknytning. Och nu har vi gått igenom anknytningsstilar, men också strange situation, främmande situationen, där vi fick reda på liksom var de här anknytningsstilarna kommer ifrån och varför de kallas lite som de gör också. Men nu ska vi röra oss mot applikation och kritik. Hur använder vi de här olika liksom, eller hur används anknytningsteorin och de här kunskaperna om anknytningsstilar? Både vad gäller människor och djur. Men vi kommer också gå in på kritiken då som den här teorin har fått. Och vi ska prata om anknytningen mellan människor och djur, men också lite djur och djur. Och jag kommer ta mycket av det jag säger nu från Per Jensen. Per Jensen är professor i etologi. Och etologi är inom biologin. Och etologi är studien om djurens beteenden och varför de beter sig som de gör. Och Per Jensen har fokuserat mycket på domesticeringseffekter. Alltså vad effekterna var av domesticering. Alltså hur djur har blivit domesticerade, som till exempel hundar då. De har ju haft tydliga domesticeringseffekter. De ser inte ut som vargar längre när de har blivit så kallade tamdjur. Sen har vi också då höns, som han också har flera liksom studier på, som han har kollat då på just hönsens, för djungelhöns som är den vilda formen beter sig inte som höns som vi har här på gårdar här i Sverige. Höns på gårdar i Sverige är oftast inte rädda för människor om inte något särskilt har hänt. Djungelhöns är rädda för människor. Så han kollar mycket på domesticeringseffekter. Och vi ska prata mycket om det han har sagt om hundar. Han har varit med här i Malou efter 10. Han har varit med i lite andra saker. Lite andra tv-program och liknande. Just för hans kunskap om särskilt hundar. Och han har också gjort en del publikationer då. Varit med olika forskare och gjort bland annat de här som ni ser på tavlan nu. Har han varit med och publicerat. Han har också skrivit en hel del populärvetenskap. Mycket som gäller då hundar, men också lite andra
etologi, han har skrivit om höns också. Populärvetenskapligt, han har skrivit om etologi allmänt och liknande. Och jag rekommenderar hans böcker, jag har läst några av dem och jag tycker de är väldigt lättlästa, men samtidigt lär man sig mycket liksom vetenskapligt men också faktamässigt om djur och liknande. Men vi ska då koppla då anknytningsteorin till det han har sagt. För han pratar då delvis i den här klippet då på YouTube som ni kan söka fram då med den här titeln. Han har också en podcast som jag kommer att visa lite senare. Då pratar han om relationen mellan människor och hundar då. Tidigare hade man ju mycket tankar om dominans, alltså dominansteorin, som man relaterat hela vägen tillbaka till det här som kallas hackkyckling och pecking order, att det finns liksom en hierarki mellan olika djur då. Och då att då var tanken då att vi skulle, eller vi människor skulle vara ledaren i flocken över hundar. Vi skulle vara liksom vargflockens ledare, för man tänkte att hundar, det är som att ha en varg hemma. Men mycket av det liksom vi har lärt oss om hundar, det är att de är ju domesticerade. De är ju inte vargar längre, utan de är ju en egen djurart nu som skiljer sig från vargen. Och det är mycket som har hänt med dem sedan dess. Men till och med när det kommer då till vargar och vargflockar, så är det inte liksom säkert att det finns någon slags dominans där, utan man kan nästan till och med säga att det finns någon typ av anknytning. Det man kallar då för vargflockens alfahanne och alfahone skulle man då kunna se som mamma och pappa, de som får reproducera sig. Och de har en anknytning då till sina valpar, men också övriga flockmedlemmar. Så det är inte säkert att vi kan applicera någon sån här dominansteori ens på vargar. För dominansteorin, när vi applicerar det på vargar, det var genom att titta på vargar i fångenskap. Alltså vargar liksom som är instängslade. Och hur de beter sig. Och det är inte säkert att det går att generalisera på vilda vargar. Och det verkar inte vara så när man gör studier. Och det skulle ju vara som att undersöka människor i fängelse och generalisera att människor beter sig så när de är fria. För det gör vi ju inte. Vi beter oss inte alla som människor gör i fängelse. Men när det kommer då till just det här då, relationen mellan människa och hund, så har man nu mer och mer börjat förespråka anknytningsteorin. Att hunden får en anknytning till dig och du får en anknytning till hunden. Och det är lite så vi bör se vårt förhållande, mer än att vi dominerar hunden som vi har hemmet på något sätt. Utan vi mer agerar som nästan lite som en förälder som har en anknytning till hunden då. Och hunden har en anknytning till oss då, precis som barnet har till föräldrarna då. Så det är kanske så vi ska se på den här relationen mellan människa och hund. Ni kan se mer om det här när det kommer till just anknytning och hundar. Särskilt i Per Jensens podcastavsnitt i Etologinytt som är nummer 10. Relationer mellan hundar och ägare. Där pratar de om anknytningsteorin och hur den funkar liksom mellan artgränserna. För de är ju också däggdjur som vi. Och därmed kan den vara generaliserande på det sättet. Anknytningsteorin gäller inte bara människor och människor, hundar och hundar, utan mellan artgränserna. Och man har även gjort det här testet då på andra domesticerande djur. Linköpings universitet gjorde en studie då när det gäller anknytning mellan människor och hästar. Och där ser man att den går att i alla fall delvis applicera på förhållandet mellan människor och hästar, att vi har någon slags anknytning, eller de har en slags anknytning till oss och vi till dem. Och när vi kollar på referenslistan till den här studien så ser vi både Bowlby och Ainsworth som de refererar till. Så även de använde då John Bowlby och Mary Ainsworth, deras anknytningsstilar. Anknytningsteorin har till och med gått att relatera då till förhållandet mellan människor och katter. Och katter är liksom inte lika domesticerade som
hundar är. De har inte liksom samma sociala beteende mot oss människor. Oftast inte i alla fall. Men även de får en slags anknytning till oss har man hittat då i, de här, i den här studien som visas här. Och ni kan också se ett klipp på min katt här som tycker om att hoppa upp i min famn. Och förmodligen så har han en ganska god anknytning till mig och min sambo. Och nu tänker jag att vi gör som vi har gjort med alla andra teorier. Vi ska applicera den här anknytningsteorin på de här olika tv-serierna Mindhunter, Dexter och The Sopranos. Och vi börjar då med Mindhunter som är liksom mest verklighetsbaserad då, för det är ju baserat på verkliga händelser. När det kommer till Ed Kemper, han och hans mamma hade inte någon bra anknytning. Det är ganska tydligt. Han hatar sin mamma och mamman verkar inte ha tyckt om honom heller, baserat på vad han i alla fall berättar för de här utredarna sen. Vilket jag tror har fått stöd också och vad andra har sagt, att mamman var inte särskilt bra för honom. Så där verkar det ha funnits en dålig anknytning som kan ha lett, eller delvis har i alla fall influerat Ed Kemper i hur han beter sig senare i livet. Han har ju ett kvinnoförakt, han mördar sin mamma, han mördar andra kvinnor. Och mycket av det här, eller i alla fall delvis, kan ha kommit just kring den här anknytningen och förhållandet då han hade till sin mamma. Men såklart också när det kommer till andra människor i närheten. Så som pappa till exempel. Och när det kommer till Dexter. Dexter kan ju ha haft en väldigt bra anknytning till sin förälder. Men hans anknytningsperson, mamman, dör ju framför honom. Blir mördad. Och han sitter ju då i blodet själv här. När hon blir mördad. Så det är ju troligt att det har påverkat honom väldigt negativt. Att förlora en anknytningsperson är ju någonting väldigt traumatiskt. Och det kan ha fått Dexter att utveckla de här liksom avvikande beteendet. Avvikande känslor och tankar som han har. Så det kan ju vara en del av förklaringen varför Dexter blir som han blir. Det är svårt att tro att han skulle bli så här. Om inte mamman hade blivit mördad framför honom. Så det är någonting man kan tänka på. Att en sån här grej kan ju ha en väldigt avgörande betydelse i en människas liv. Och sen har vi då The Sopranos. När det kommer då till Tony Soprano. Och vad vi ser där liksom är ju att han också har en dålig anknytning till sin mamma. Precis som Ed Kemper. Hans mamma verkar ha någon slags personlighetsstörning. Som i alla fall psykiatriken i TV-serien Dr. Jennifer Melfi påpekar att hon har förmodligen någon typ av borderline eller liknande personlighetsstörning. Och vi får ju se det i TV-serien. Hans förhållande med mamma är inte bra. Han försöker liksom ha ett bra förhållande. Han kommer, han dyker upp med presenter och försöker vara positiv och sådär. I alla fall till en början i serien. Och sen ligger hon till och med bakom ett mordförsök på Tony. Alltså ett mordförsök på sin egen son. Så vi kan anta att det har inte varit särskilt bra anknytning mellan de två i hans uppväxt. Och vi får också se att anknytningen till pappan kan också vara tveksam. Eftersom han var en gangster själv. Och Tony Soprano blir ju själv då en maffiaboss. Och vi kanske inte heller ska se anknytningsteorin som de här stela uppdelningarna av anknytning, utan mer att det är något slags spektrum. Vi alla visar lite undvikande beteenden ibland, alltså undvikande anknytning, och ibland är vi ängsliga över saker, vi är lite ambivalenta, ibland har vi humörsvängningar och liknande. Så uppväxten, den här tidiga anknytningen, kan ha påverkat oss liksom mer eller mindre. Som att göra att vi är lite ambivalenta ibland. Eller kanske mer ambivalenta om vi har upplevt vissa saker. Så vi kan mer se det här som ett spektrum. Och liksom lite mer diffust hur det har påverkat oss. Och inte bara att jag har trygg anknytning, punkt slut. Så vi kan se det här mera liksom, som ett spektrum som sagt. Sen är det ju inte skrivet i sten på något sätt. Att man har en trygg eller otrygg anknytning. Att det ska gå bra eller dåligt senare i livet. Man kanske har undvikande eller till och med desorganiserad anknytning tidigt. Att man ska bli kriminell eller någonting senare. Så är det ju inte.
Det finns ju sånt som kallas maskrosbarn som har levt i liksom väldigt tuffa miljöer. Särskilt de kanske första levnadsåren. Och då kanske inte funnits utrymme för någon god anknytning, någon trygg anknytning. Men det kan gå jättebra för dem. De kan få väldigt positiva sociala relationer med andra människor och väldigt goda kognitiva förmågor ändå. Så det kan ju bli bättre liksom senare. Och man brukar säga då att det är andra människor man har anknytit till. Det kan vara lärare, förskollärare. Det kan vara vänner och senare en romantisk partner som liksom reparerar det här, eller vad man ska säga. Alltså fyller i som en anknytningsperson. Och man brukar säga då anknytningen vid vuxen ålder då, som vi har liksom till andra människor, vänner och sånt där. En romantisk partner kan vi också få en anknytning till senare då. Och sånt kan ju givetvis väga upp då för en tidigare anknytning som inte var särskilt bra. Och hur appliceras då anknytningsteorin? Den appliceras på många olika sätt. Jag sa ju det med lärare. Man brukar prata på engelska om teacher-child relationship. Alltså lärare och barn, deras liksom förhållande. Och då pratar man lite om just anknytning. Vad har barnen för anknytning när de kommer till skolan eller förskolan? Och det här brukar förskolepersonal vara lite lyhörda för. De kollar lite på förhållandet mellan föräldrar och barn. De ska ju ha kontakt med föräldrarna också. Det ingår ju liksom i läroplanen att utveckla en relation med hemmet, alltså föräldrarna. Så det här är någonting som personalen kollar efter. Och då kan de ju väga upp för de här sociala skillnaderna. Så vissa barn kanske kommer till förskolan med jättebra anknytning, en trygg anknytning. Andra barn kanske har haft det svårare hemma av olika anledningar. Det behöver inte vara att föräldrarna var dåliga på något sätt, utan kanske har haft mycket och gör mycket med jobb, kanske har haft egna tragedier och liknande. Men då ska liksom förskolepersonalen och förskollärare och barnskötare och senare lärare ska ju vara där och väga upp för den relationen. Och hjälpa till då och vara en extra anknytningsperson brukar man tala om. Och även Socialstyrelsen, Folkhälsomyndigheten har det här inlagt liksom på deras hemsida att man ska kolla på förhållandet mellan barn och föräldrar när man gör en sån här kartläggning över en person, en psykologisk kartläggning. Då har ju förhållandet med föräldrarna en stor betydelse och man brukar också prata lite då om anknytningen däremellan. Psykologer kan kolla på det här när det kommer till barn och deras föräldrar, men också senare i livet. När man går till en psykolog och pratar om kanske barndomen så är det inte bara liksom, det är väldigt sällan en psykolog använder Freud, men man använder kanske mer anknytningsteori när man pratar om föräldrarna. Och då kan psykologerna liksom identifiera ungefär vilken anknytningsstil handlar det om här. För det kan ge liksom, vad bör vi göra här näst? Läkare kan kolla på det här också. För det kan vara så att man behöver prata om med barnen och föräldrarna hur liksom en procedur ska gå till. Och då kan det vara bra att veta ungefär vad det är för anknytning så man vet hur föräldrarna kommer att kommunicera med barnen. Och det gäller också typ sådana här yrken som fysioterapeuter och arbetsterapeuter som har ibland rehabilitering eller habilitering med barn. Och då vill man ju se liksom hur kommer föräldrarna följa upp de här olika rehabiliteringarna och behandlingarna i hemmet. Då kan det vara bra för fysioterapeuterna och arbetsterapeuterna att identifiera ungefär vad är det för typ av anknytning. För det kan vara så att om det är någon otrygg anknytning att man behöver vara extra noga med att föräldrarna förstår det man säger och vikten av det man säger. De med trygg anknytning med sina barn, där kan det vara lättare att kommunicera. Det kanske går fram direkt när man säger det. Liksom. De är mer lyhörda, inte bara mot barnen, men också lyhörda mot fysioterapeuterna eller arbetsterapeuterna om vad de säger om deras barn och deras behandling. Sen brukar man prata om anknytningshistoria. Och anknytningshistoria, det är ju då hur har man anknutit tidigare i livet. Och man har sett att det här har betydelse även för typ de som jobbar i förskolan. De som jobbar i förskolan
Har de haft en bra anknytning när de var små så är det troligt att de kommer att ha bättre relationer med barnen men också barnens föräldrar. Så det påverkar ju inte bara barnen utan det påverkar ju även de vuxna, liksom den här tidiga anknytningen. Hur de kommer sköta ett jobb som har med sociala relationer att göra. Det är ju inte säkert på något sätt att en trygg anknytning ger bättre personal i förskolan och liknande. Men det är någonting, i alla fall en variabel att titta på, som i alla fall till viss del förutsäger hur de flesta av de här kommer att uttrycka sig i sitt arbetsliv. Så vad finns det då för kritik när det kommer till anknytningsteorin? Den verkar ju vara mest vetenskaplig av de här tre utvecklingsteorierna vi har tagit upp nu inom psykodynamiken. Men även den har fått kritik och en del av kritiken är då arvet. Det här är då en känd studie. Den är uppe här. Det här är då en känd studie som gjordes bara för några år sedan. Där man ifrågasatte anknytning. Och det har även gjorts innan på det sättet. Och menar att det handlar mer om arv. Att har man barn som är liksom lugna och trygga och sociala. Så kan det bero på att de har ärvt genetiken mer än det här med anknytning. Och då har man också vägt in det i den här studien när det kommer då till liksom, det arvet, alltså genetiken då. Och inte bara med anknytningen, den tidiga anknytningen. Och i relation till det här, till med arvet då, är temperament. Temperamentsfulla barn har svårare för relationer till andra människor, tidigt i livet men också senare. Och temperament är ganska ärftligt även det genetiskt. Så de barn som är temperamentsfulla kommer att uttrycka en annan typ av anknytning. Och det behöver inte betyda att mamman inte har varit lyhörd eller pappan eller familjen. Utan det kan också vara delvis genetiskt och då baserat på temperament i det här fallet. Dr. Jerome Kagan som ni ser på bilden här uppe. Han var den som framförde det här, eller delvis han som framförde det här med temperament, men också kultur och social klass. Alltså vilken kultur växer vi upp i och vilken social klass är vi. Det kommer också säga en del om vår utveckling. Och vi har ett känt citat här av honom också. Jerome Kagan då erkänner då i det här citatet att visst, det här som händer de första två åren då, de här utvecklingsstadierna då enligt anknytningsteorin, det har betydelse, men det har bara en liten betydelse menar Kagan. Han menar då att alltså, om man har haft en jättegod anknytning de här första två åren, men sen förlorar man föräldrarna och allting går åt skogen, då kommer man kanske inte ha någon nytta av den där tidiga anknytningsstilen. Och man kanske blir ändå liksom väldigt asocial senare i livet. Och det här är ju då en kritik mot, om man ska kalla det radikal anknytningsteori. Alltså den som menar att de här första två åren säger väldigt mycket. Alltså säger nästan allt om din sociala utveckling. Precis som så här radikal behaviorister som säger att behaviorism förklarar allting. Han kritiserar dem som säger att anknytningsteorin ska förklara väldigt mycket av vårt beteende. Alltså nästan allt. De kritiserar det. Och sen tror jag att han inte är så mycket för anknytningsteorin som helhet. Men det är ju framförallt de här radikal anknytningsteoretikerna som han angriper med det här påståendet. Och sen också det här påståendet då som ni ser i den här artikeln här. Publicerades också då att människor visar olika anknytningsstilar mot olika människor. Så jag beter mig ju inte likadant mot alla människor. Vissa är jag ju som att jag har trygg anknytning. Men vissa kan jag vara lite ambivalent och ängslig kring. Liksom. Är lite gnällig och vissa är jag direkt undvikande emot. Jag undviker kontakt och sådär. Så vi visar lite olika anknytningsstilar beroende på vem vi är med. Vilket då ge stöd åt det här att vi kanske ska se anknytningsteorin mer som en spektrum än att vi hamnar i ett av de här facken liksom. Sen måste vi också prata om övriga familjen. Jag har ju vägt in mycket det här att med pappan och syskon och kanske till och med farmor, farfar, morfar och mormor och liknande. Att vi får inte bara en anknytning till mamma eller bara
mamma och pappa, utan vi får en anknytning med övriga familjen också. Vilket vägdes in i den här debattartikeln som ni ser ovan. Och det är också Jerome Kagan där som är med igen och skriver. Så vi får ju större anknytning till liksom övriga familjen också. Och sen en sån här allmän kritik som nästan alla teorier får. Liksom, det är om just, gäller det här bara västvärlden och gäller det bara västvärldens medelklass? Är det här någonting vi kan applicera på alla typer av samhällen i världen? Att det skulle ske på det här sättet i de här olika stadierna och ge de här olika anknytningsstilarna? Och skulle de betyda samma sak senare i livet i alla typer av samhällen? För det är ju mest studerat i västvärlden och västvärldens medelklass liksom. Så det är ytterligare en kritik för anknytningsteorin.